Välkommen till Ordet och Anden med Anders Gärdmar. Josef heter jag och vi vill vara med och utmana dig att ta Guds ord på allvar, stärka din tro på Jesus Kristus som Herre och Frälsare och ge en djupare förståelse av Guds ord. I vårt fjärde avsnitt här så ska vi titta på splittringen i den amerikanska evangelikala rörelsen. Och det här är inte den enda uppdelningen, men en uppdelning som har fått stort inflytande in i våra dagar och även in i Sverige. Charles Fuller, en radioevangelist, tar några år efter andra världskriget initiativet att starta Fuller Theological Seminary. Han får med flera starka bibellärare. En evangelist även då, Billy Graham, är med och stöttar det här initiativet redan då. Och den här skolan blir snabbt inflytelserik. Men det dröjer inte många år, ett tiotal kanske, innan lärarkåren delas upp i två grupper. De grundande lärarna som fanns med från början, de vill stå fast vid sin starka bibeltro. Medan flera av de senare lärarna vill vara med och gå en lite annan väg. Det här resulterar i att de ursprungliga lärarna slutar och en ny linje börjar etableras. Anders har studerat detta och specifikt har han studerat George Eldon Ladd, en av de lärare som blir inflytelserika i den nya linjen och som har fått stor påverkan in i Sverige. Välkommen att lyssna! Välkommen Anders till avsnitt 4 här då med Ordet och Anden med Anders Gärdmar. Tack så hemskt mycket. Roligt att få spela in igen här. Visst. Vi är igång och har några grundläggande avsnitt. Vi har ju pratat om Bibeln, bibelsyn, hur vi ska läsa Bibeln och förstå Bibeln. Och lite bakgrundskunskap i att gå igenom lite hur bibelsyn och bibelkritik och sekulär bibelkritik och sånt, hur det har vuxit fram. Och vi ska fortsätta den resan här nu. Och vi kommer ju börja hetta till lite, komma in på Sverige och sånt där framöver. Men idag ska vi hålla oss till Amerika då framförallt. Och kika lite på den evangelikala rörelsen där. Och man kan väl säga att bakgrunden här då till det som är, alltså de evangeliska eller evangelikala kristna idag i USA och över världen, så är det ett begrepp som används, även i Sverige används det ju en del. Men man kan ju se liksom på The Great Awakenings, de här stora väckelseperioderna under 1700- och 1800-talet. Det är väl ändå bakgrunden till de här orden då, eller den evangelikala rörelsen. Det finns ju namn som Jonathan Edwards och Charles Finney och Dwight L. Moody, såna här riktigt stora väckelsepredikanter. Vad skulle man kunna säga, vad är motsvarigheten i Sverige till detta? Alltså, vad är det närmast vi kommer? Är det de frikyrkliga rörelserna, eller hur kan man uttrycka det? Väckelsekristna? Ja, jag tror nog man ska börja tidigare och titta på reformationen och det som växer fram ur reformationen, för där finns ju också mycket. Det är faktiskt otroligt fascinerande att läsa om Uppsala mötet till exempel, det är 1593, och hur man försvarade ordet där. Vi har en jättefin artikel i en kanske vår senaste bokutgåva nu som heter Bibeltro av Christian Brav, där han går igenom precis bibeltron, kan vi säga 1500-talet, 1600-talet, 1700-talet, ja, ända fram till vår tid. Men där finns just vad det gäller bibeltro och väckelse finns det många som faktiskt kyrkliga väckelser innan vi hade de frikyrkliga väckelserna, så olika väckelsevågor, och där man kan tycka att ja, men här finns ju, det är ungefär om man har läst Charles Finney, som är tillhör mina, kan vi säga, favoriter, om nu Finney kan vara det, för att Finney är ju som en, det är som en förtärande eld va, när man läser Finney. Men man kan se samma, ska vi säga, eld för sanningen och lydnaden för Gud och omvändelse, och det kan man se faktiskt i kyrkliga väckelser också som vi då har på 15, 16, 17, 1800-talet. Så det är ganska viktigt att veta, det är inte alltid
frispråkligt folk vet om det här. Men den artikeln ger jättefin bild av bibeltro faktiskt. Ja, men just det här evangelikala då liksom, är det, vi ska komma till det här lite begrepp här, men det är mycket likställt med de bibeltroende, alltså det, protestanter och evangelikala är i mycket samma folk liksom genom... Ja, det får man ju säga, det handlar ju om bibeltro, det handlar om själavinnande eller kanske mest omsorg om den egna själen, att se till att man... Men om man lever i omvändelse och så. Va? Så att de sakerna har man definitivt gemensamt med det som så småningom kallas för evangelikalt. Mm. Men det är ju rätt så sent. Va? Det evangelikala uttrycket och betoningen kommer ju senare. Och är ju också smalare kan man egentligen säga. Va? Den smalar ju in vad... vi ska ägna oss åt. Fokusera precis på. Precis. Och det finns ju ändå definition eller någon som har talat om vad som är det som är centralt då för evangelikala. David Bebbington har skrivit här. Conversionism, alltså pånyttfödelse, det var det du nämnde här. Biblicism, alltså bibeltro. Aktivism. Och då tror jag att det stod om både mission och socialt, alltså att vara aktiv båda på de områdena då. Och så crucientism, det blir nog kanske inte helt rätt där. Crucicentrism, alltså korset i centrum. Ja, precis. Jag skulle säga att de där är ju centrala i reformationen. Ja. Alla dessa fyra. Men sen är det ju så med, kan säga det Bebbington beskriver då, det är ju ändå en utveckling kan man säga som är ganska annorlunda. Den är inte så dogmatisk, så ska vi säga, ja, den är ganska annorlunda än det vi såg tidigare förstås. Ja, och vi har nämnt, jag tror vi nämnde det i något av de föregående avsnitten då, att alltså den konservativa bibelsynen dominerade ju i den engelskspråkiga världen ända fram till 1880. Ungefär enligt bland annat Bray har vi en bok av som vi har haft som kurslitteratur som jag har läst också då. Och betyder att bibelkritiken hade alltså inte nått USA i alls lika stor utsträckning som i Tyskland. Alltså när vi har talat om den bibelkritiska framväxten så är det mycket Tyskland och det tyskspråkiga. Och så blir det någonstans en uppsplittring om jag har förstått det rätt mellan modernister, kanske även då i USA, och andra som kallar sig fundamentala. The Fundamentals, det är väl en bokserie va, i början av 1900-talet eller något sånt där? The Fundamentals, det är en bokserie som tar upp de, ska vi säga, absolut viktigaste frågorna i den kristna tron, bland annat inkarnationen, jungfrufödelsen, bibeltron, skapelsetron. Alltså, du ser det lite fler saker än du nämnde i Bebbingtons definition. Mm. Så från början är ju fundamentals helt enkelt ett sätt att bemöta modernismen som då hade börjat komma. Och det var en skarp strid om detta på 20-talet ungefär, 1920-talet, kring de här sakerna. Sen av detta blir ju då något att man sen pratar om fundamentalism. Och det är ju ett väldigt missbrukat begrepp kan man säga. Fundamental betyder ju grundläggande. Och vad är det som är grundläggande för kristen tro? Jo, men det är faktiskt de sakerna som man tog upp i The Fundamentals. Men ordet är ju väldigt svårt att använda idag eftersom det har blivit så nedklassat kan man säga. Så det är väl ingen som vill kalla sig fundamentalist. Nej. Men jag skulle kunna säga så att jag är gärna anhängare av The Fundamentals som det var på 20-talet. Men sen blir det ju som du säger då en slags splittring och det är möjligt att jag har svårt att värdera den, men man kan väl säga så att det är möjligt att
det fanns tendenser då i bland, ska vi säga, de här fundamentalisterna att de betonade fel saker och vad det gäller politik och olika sådana här grejer. Och då tyckte vi säger, om vi tar de här evangelikala då, vi kan ta Billy Graham som ett exempel, som ju är ju evangelist framförallt, tyckte ju att det här blir också någonting som ligger i vägen för själva huvudbudskapet då, att ska vi säga predika evangelium och så vidare, va. Men de har ju ändå plats för den, ska vi säga, ett socialt engagemang och även politiskt engagemang. Nu kritiserar man ju evangelikaler väldigt mycket för det politiska engagemanget. För att de står för i USA, för ett konservativt politiskt engagemang. Så det ordet är också svåranvänt nu. Mm. Och vi ska komma in och prata om en som heter George Eldon Ladd här och sen, som är en som du har studerat lite specifikt och det är några år sedan nu, så du kommer säkert inte riktigt ihåg alla detaljer, annars vet jag vi skrev och pratade om lite kort där innan, men det är ju i alla fall så att om man tittar lite på bakgrunden där då, så är det ju ytterligare så att efter kriget då så finns det någon slags vision bland en del av de här fundamentala och fundamentalisterna, om vi inte ser det i en negativ sättning där då. Så bland annat en som heter Charles Fuller som är radioevangelist och han tar initiativ till Fuller Theological Seminary. Jaha. Bara det, tänker jag, det är ju väldigt osvenskt, Anders. Tänk om du hade döpt det till Gärdmars teologiska högskola. Ja, visst. Ja, men det hade varit sättet säkert att fylla lokalerna totalt. Nej, för oss är det väldigt främmande där. Vi har ju, som jag har samarbetat med, R. Roberts University. Det är ju också det är samma grej, va? Där har man ju ett annat tänkande på det sättet. Så, men Fuller har ju blivit gått från att vara då den här radioevangelisten till att bli begrepp, kan vi säga, för evangelikal teologi. Och han har ju som vision då, och det är de runt omkring honom, att sätta en riktig medelväg, eller att komma bort lite från det här fundamentalistiska. Mm. Och man kallar sig evangelikala väldigt mycket då, använder det begreppet kanske och sätter sig lite i någon slags medelväg, eller vill hitta en ny fåra. Och mobiliserar ju under ett antal år då väldigt mycket folk och väldigt mycket framträdande. Bland annat Billy Graham finns ju med då i deras krets där. Han stöttar skolan, Billy Graham till exempel då. Och här har vi då den här George Eldon Ladd. Mm. Född 1911 har jag skrivit här. Mm. Död 1982. En NT-exeget som är känd då för uttrycket redan nu men ännu inte. Även en sak som han är väldigt känd för. Gällande Guds rike på jorden, visst är det så? Mm. Och eskatologin då. Mm. Så hans eskatologiska lösning är att det är redan nu och ännu inte. Det är en genial formulering. Och Ladd var ju, man kan säga att han var ju en framstående intellektuell. Och han tog, ska vi säga, sin forskning och de här frågorna på största allvar. Och på så sätt så har ju Ladd, alltså det är en slags standard egentligen att man läser Ladd i evangelikala sammanhang. Det har i stort sett alla gjort som har läst lite exegetik, alltså bibelvetenskap. Men problemet med Ladd är ju det att det finns en slags, ska vi säga, det finns en slags både och, va? Att han har å ena sidan en ska vi säga, en klar och tydligt kristen profil med betoning på frälsning, evangelisation, mission och så vidare. Han har de där bitarna. Samtidigt då när det gäller bibelordet så blir det, vill han inte riktigt ställa upp på att vi kan lita på evangelierna, skulle man kunna säga. Det är väldigt mycket evangelierna det handlar om. Och han är också ett,
skulle jag vilja säga, jag skulle faktiskt vilja säga att det blir lite att han fjäskar lite grann också med den sekulära bibelvetenskapen. Han kan då till exempel använda historiskt kritisk som ett positivt begrepp. Och det blir aldrig riktigt, riktigt klart kanske vad han menade. Men så där har du någonting som kan bli förrädiskt, nämligen att du både tror på, du säger att du tror på evangeliet, du tror på själavinnande, du tror på alla de där sakerna, att de behövs. Och samtidigt så har du då en lite suddig bibelsyn. Det där finns hos lärd. Det finns också något som är väldigt märkligt. Det fanns ju, kan vi säga, en huvudfiende till alla bibeltrogna i, vi säger, ja, under lärds utbildningstid och aktiva tid, nämligen Rudolf Bultmann, den tyske liberalteologen, som också blev, ja, som fick väldigt stort internationellt inflytande. Och så, med min bakgrund, jag kom ju från en ska vi säga bibeltrogen kyrklig bakgrund och kommer sen in i karismatiska sammanhang och så vidare. Men min bakgrund är ju Bultmann ett stort problem. För att han är ju en av de största förnekarna av faktiskt klassisk kristendom. Med jag skulle säga nästan hela sin forskning, eller väldigt mycket av hans forskning. Dessutom råkar han vara väldigt antijudisk. Vilket jag själv har forskat kring och skrivit och publicerat studier av. Så att det vet jag, det har jag papper på, så att säga. Så att, men att lärare är så förtjust i Bultmann, det är väldigt, väldigt märkligt egentligen. Och du känner att det är konstigt, märkligt, konstigt. Det finns en kärlek där då till att flirta med bibelvetenskapen. Eller var han väldigt intresserad av Bultmann just? Alltså hans teorier, hans idéer. Jag tror kanske att under detta ligger en slags likhet. Bultmann är ju så här att han å ena sidan förnekar. Han säger så här att det är bra att det inte finns något historiskt sant i evangelierna. För då blir det bara tro, va? Så säger Bultmann. Och det är lite grann som han har ju, det finns en tradition här från en annan teolog som heter Schleiermacher, som är ungefär 100 år innan Bultmann. Och kanske lite grann av det här finns, någonting av detta finns hos lärd. Framförallt är det väl detta att man ser det då att när vi tittar på bibelsynen så ser vi att han vill inte stå för evangeliernas sanning. Och gör man inte det, börjar man ifrågasätta Jesus orden etc. Ja, men då har man börjat en väg som kan leda väldigt fel. Och då tänker man som svensk här nu att ja, men vad har det här att göra med svensk kristenhet? Och det kommer vi komma in på i kommande avsnitt, så man får ha lite tålamod till. Men jag tänker här bara lite bakgrundskunskap ytterligare då, som kan vara intressant. Det är ju att då, på 1960-talet så pågick det en strid då, bland annat på Fuller och i amerikansk kristenhet, kring bibelsyn. En ganska stor upplossad sådan. Intressant är att samtliga av de ursprungliga lärarna är emot den riktning som skolan sen tar. Wilbur Smith heter en, Harold Okenga, Carl Henry, Harold Linsell. De är ursprungliga lärare och de vänder sig mot den här riktningen som skolan tar. Medan till exempel Ladd är en av dem som
är med på den nya riktningen. Han var inte ursprunglig lärare i de första åren riktigt. Nej, just det. Och för den som då skulle säga att nej, men det finns ingen brytning här liksom, utan till exempel då Fuller Theological, de fortsatte i samma riktning. Det är omöjligt att säga det, för att de ursprungliga lärarna var inte med på den nya linjen som etablerades. Så det tycker jag var väldigt intressant när jag läste någon bok om detta. Och det finns ju lite olika sådana här citat och böcker. Och, alltså man hade konferenser om felfrihetslära 1966 och det misslyckades totalt. Och Harold Lindzel, en av de här ursprungliga lärarna, skrev ju någon bok då, Battle for the Bible 1976. Så det är ett årtionde senare, och han hade ett positivt förord av den här Okenga då, som också var en lärare. Så det är helt uppenbart att det fanns en stor strid här. Och frågan är ju då vad det är som gör att varför Ladd då inte står med den här gamla linjen. Och hur ser Ladd på, du var inne på detta, historiskt kritisk bibelvetenskap. Jag vet ju, du talar ibland om det med höger och lägre bibelkritik. Det är ju lite intressant där, kanske hans uppdelning. Vi har varit inne lite grann på ett avsnitt, så vi får förklara lite till här. Men, jag tror att du är inne på rätt spår, att han vill inte skilja mellan högre och lägre kritik. Vad är högre och lägre kritik? Ja, högre och lägre kritik, det är, man kan säga lägre kritik. Lägre bibelkritik, det är att man tittar på textkritik till exempel, alltså att det är en korrekt text. Att man tittar på kanonkritik, att det är rätt böcker i Bibeln och så vidare. Va? Alltså det finns en kritik där som kallas, man kan kalla lower criticism, lägre kritik. Och det är något som alla bibeltroende ställer upp på, eller hur? Det är ju liksom ingen som ifrågasätter det nästan. Nej, utan man kan säga att det har varit grundläggande sedan 1500-1600-talet egentligen. Och kanonkritiken är ännu äldre, antar jag. Man har inte stoppat in vilka böcker som helst. Kanonkritiken är ännu äldre. Textkritiken kom ju redan i renässansen och så vidare. Va? Så att den är jätteviktig under lång tid. Högre kritik, det betyder att man börjar ifrågasätta det som faktiskt står i texten. Låt oss säga typexempel är när väldigt, väldigt många av mina kollegor säger så här, ja, till exempel, jag ska bygga min församling som står i Matteus 16, när Jesus säger, jag kommer att bygga min församling. Då säger de, nej, det kan inte Jesus ha sagt. För att församlingen fanns inte då. Församlingen är ett senare påfund. Jesus kan inte ha talat om församlingen. Ja, det är högre kritik, det vill säga man går in och man petar i den bibeltext som vi har och man plockar bort saker. Det grövsta exemplet tycker jag att jag har, det är ju Bultmann själv som gör det här mycket, mycket frimodigt. Men när vi kom till Johannes evangeliets 4:e kapitel och 20:e vers, där står det, frälsningen kommer från judarna. Vad gör Bultmann åt detta? Han stryker det helt enkelt. Han tar bort den versen ur texten i sin bibelkommentar och sätter den i en fotnot. Han säger, det här kan inte Jesus ha sagt. För att Jesus var ju mot judarna och Jesus levde ju i en ständig polemik med judarna, påstår han då. Så att, alltså högre kritik, och den används ju, det finns olika grenar av den och man går olika långt i det, men man kan säga att den moderna bibelvetenskapen, hur ska vi säga, från 1700 och framåt, där har man ju då gått den här vägen. Och det handlar till exempel om att man ifrågasätter allting övernaturligt. Man ifrågasätter miraklerna, ifrågasätter jungfrufödelsen, ifrågasätter att Jesus gick på vattnet och Jesus uppstod och så vidare. Det vill säga man ändrar hela bilden av Jesus genom att plocka bort allting övernaturligt. Det här gör man ju då inom den högre kritiken. Nu ska jag inte säga att Ladd gör allt detta, men han vill å andra sidan inte skilja mellan högre och lägre kritik. Och han talar då
på ett, antingen är det naivt eller så är det medvetet, så talar han om det historiskt kritiska då som någonting liksom fullt normalt, så att säga. Och visst är det så, Anders, där att det finns ju verkligen saker i den högre kritiken som kan vara intressanta. Till exempel när man tittar på evangelierna då, så ser man okej, hur hänger evangelierna ihop? Hur hänger de synoptiska evangelierna ihop? Så det kan ju finnas aspekter här som kan vara intressanta att kika på. Liksom då. Är Markus evangeliet tidigare? Är Johannes evangeliet senare? Eller Johannes evangeliet tidigare? Ja, men inte egentligen, alltså i riktig högre kritik, det är ju när du börjar, ska vi säga, utmönstra saker från den text vi har, och väldigt, väldigt ofta med ganska lösa argument. Mm. Det här kan inte Jesus ha sagt, det här kan inte Paulus ha skrivit, det här är någon annan än Paulus och så vidare. Just det. Så att där har vi, om man tittar på Lärd, så öppnar han upp den dörren, kan vi säga. Han kanske inte helt går in genom den själv på alla punkter, men han öppnar den dörren. I och med att han öppnar den dörren så kommer väldigt många faktiskt att gå in genom den dörren också. Så att han blir en trendsättare på det sättet och en väldigt viktig person för dem som uppskattar det här. Liksom att man kan gå en medelväg. Så man kan säga så att försöket till en gyllene medelväg, det är Lärd. Jag kallar det för evangelical light. Alltså det är evangelikalt, men det är light. Det är alltså inte det är inte så seriöst mot, kan vi säga, själva originaltexten då. Vi tar en liten reklampaus, Anders, så återkommer vi efter den här. 2020 gav SDH ut boken Det står skrivet, bibeltro kontra bibelkritik. Och i den här boken så skriver Anders om det vi har talat om här, bland annat George Sheldon Ladd, striden vid Fuller, amerikansk evangelikal rörelse och den splittringen som sker där då. Och du kan läsa om detta. Du kan läsa om flera angränsande ämnen och bibelsyn, som är det stora ämnet för boken. Men även flera andra exempel och hur detta påverkat Sverige. Vi kommer tala om det i kommande avsnitt. Men gå in och köp på sdhforlag.se. Det står skrivet. Välkomna tillbaka. Och vi pratar ju om George Sheldon Ladd här just nu då. Mm. Och du har skrivit om detta i din bok, Anders, Bibeltro. Det står skrivet, bibeltro kontra bibelkritik. Ja. Så där får man ju väldigt gärna gå in på vårat förlag och handla den. Men jag har skrivit här att Ladd då, han går som längst i sin kritik, eller som längst ifrån klassisk kristen tro när det gäller kanske hans resonemang kring Jesusorden i Johannesevangeliet och sådär. Mm. Har du lite mer kring det? Ja, alltså vad han gör här nu när det gäller Johannes evangeliet, och då får man titta i hans Theology of the New Testament, har jag för mig att den heter. Det är i alla fall hans NT-teologi. Det är ju där som han då yttrar sig kring Johannes evangeliet och dess tolkning. Och där ser han det så då att Johannes evangeliet, orden i Johannes evangeliet, det är inte Jesus orden som de var, utan det är Johannes tolkning av Jesus orden. Det vill säga han flyttar ett steg från själva Jesus orden, så att säga. Och det är klart, det är ju så här att när vi tittar på evangelierna, så är de ju, vi har tre stycken som är väldigt lika, synoptiska evangelierna. Och sen har vi det fjärde då, Johannes evangeliet, som är olika. Det finns gemensamt material som är ungefär likadant. Det finns också mycket som inte alls finns i synoptikerna.
Och det är klart, detta gör ju att man som bibelforskare måste försöka hitta ett sätt att förklara det här. Men hans förklaring blir ju då detta att nej, men det var inte Jesus som sa det. Och det blir ju väldigt många bibelord, vi kan ju, ja, det är en lång lista då, som inte är Jesus. Det är inte han som säger jag är livets bröd till exempel. Ja, men då vill jag ha ett bra argument för det, så att säga. Och då är det inte bara att, det är inte bara att Ladd tänker att ja, men det här är en översättning från arameiska och hebreiska som vi pratade om i ett tidigare avsnitt, utan han menar ju mer att det, okej, Jesus sa någonting, den här substansen fanns i Jesu undervisning kanske, vad jag vet, och skrivit det liksom, skillnad mellan substansen och vad som faktiskt då Jesus skulle ha sagt, att det är bara substansen som återges i helt, i helt nya ord eller ny dräkt då, eller vad man säger. Johannes får den, Johannes har den friheten när han gör det och så vidare, och då därför så får vi Johannes evangeliet så som det ser ut. Jag menar att det här får väldigt stora konsekvenser. Vi kan ju ta, ja, vi kan ta nästan vad som helst. Jag är livets bröd kan vi ta. Vi skulle också kunna ta till exempel de sista kapitlerna 13-17, där Jesus ju ger så mycket oerhört väsentlig undervisning om den heliga ande, om bön, om gemenskapen med honom och varandra och så vidare. Alltså det är ju en nyckelundervisning. Och varför skulle inte Jesus ha sagt detta, så att säga. Det är ju inte tillräckligt bevisat på något sätt. Och just den här tvivlet som man bygger in, så att säga, i genom lärdstänkande. Ja, men det kommer att växa. Det är som en spricka då, va? Att det liksom, vi tar en fördämning och den här fördämningen, den kan stå där i 2000 år, va? Och sen så är det på något sätt, så kommer det in en spricka i fördämningen, och då kanske det bara tar 2 år eller kanske bara 20 år, så finns inte den där fördämningen längre. Och det är väl alltså någonting av detta som har hänt utifrån Ladds undervisning. För att när man möter, hur jag kom in på Ladd, det var egentligen att jag började fundera över svenska teologer, svenska frikyrkliga teologer. Hur kom de fram till det här? Hur tänker de? Och då så hamnar jag hos Ladd, helt enkelt. Sen är ju Ladd också en väldigt komplicerad personlighet. Läs gärna min bok, därför att det här kan man prata om kontext, som vi nämnde förra gången. Alltså att, ja, men i vilken kontext föds det här? Hur mår Ladd när han formulerar det här, och hur klart är det och så vidare? Jag tycker man kan se ganska mycket frågetecken där också, kring tillkomsten och inte minst frukten. Och om vi tar någonting, det står så här då, att citat Ladd: Bibeln är Guds ord, givet som människors ord. Och det är klart, det kan man ju känna att ja, men det låter väl suveränt bra, och det är det väl på många sätt. Men jag vet ändå att du vidrör det där lite i din bok och säger att det finns ju lite problem som kan uppstå med ett sådant uttalande. Grundläggande så har jag ju redan sagt i, kanske var förra programmet, har jag redan sagt att jag tror på verkligen att Bibeln är tillkommen i ett samarbete mellan Gud och människa. Och men Bibeln är, den är som Gud vill ha den, precis som Gud vill ha den. Den är Guds andad, ner till minsta detalj, tror jag, grundläggande. Man kan alltså använda Ladds uttryck för att då kunna, så att säga, släppa in en mer liberal tanke. Så kan man väl säga. Och det finns goda exempel på att man har gjort det också. Att det är så man gör. Att man då kommer med den här tanken och så. Men jag vill inte lämna
tron på att hela Bibeln är Guds andad. Men menar du att LAD kanske egentligen i hans uttalande här så står han ganska klassiskt liksom, utan eller är LADs, om man ser på lite mer av vad han säger då kring ett sånt här citat, är det lite problematiskt eller håller han sig ganska stadigt egentligen? Det kan låta bara som sunt förnuft, men jag menar nog att helheten av LAD skapar en öppenhet för det liberala, liberal bibelsyn, och som sen med en spricka som vidgar sig mer och mer så att säga. Mm. Just det. Och det ryms då liksom i ett sånt här citat, så kan man se att LADs tänkande, att det ryms där, den här sprickan. Kanske. Ja, man kan se början där, kan man säga. Harold Linsell då, jag tänkte bara kunde läsa det också, skriver eller säger att vägvalet som evangelikala står för inför är två vägar. Det första synsättet anser att hela skriften är inspirerad och sann, inklusive dess historiska, geografiska och vetenskapliga budskap. Det andra synsättet anser att endast Bibelns undervisning om frälsningshistorien är sann. Det där kan man väl känna igen i dagens uttalanden från teologer, antar jag. Att sätt två återkommer väldigt ofta. Det där är väldigt, väldigt viktigt. Väldigt, väldigt viktig distinktion här mellan, ska vi säga, att man verkligen tar emot hela Bibeln. Eller att man säger, nej men vi ska predika Kristus, säger man. Det låter ju bra, det är klart vi ska predika Kristus. Men är Kristus delad, skulle jag vilja fråga då. Är det så här att vi har en Kristus som handlar om frälsning och vi har en annan Kristus som handlar om ett heligt liv? Och vi ska inte bry oss om, ska vi säga, det heliga livet. Men det stämmer ju inte, för att när Jesus skickar ut lärjungarna så säger han så här: efter att ni har gått ut i hela världen, gör lärjungar. Och hur skulle de göra dem? Döpande dem i Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Ja, men det går på 2 minuter. Lärande dem att hålla allt vad jag har befallt er. Vad är detta allt vad jag har befallt er? Alltså här har vi just precis detta, att det är liksom en stor svaghet i det evangelikala tänket, att det omfattar att du kan säga, ja men vi predikar evangeliet. Jo men evangeliet, vad är det då? Jo men då har man sorterat bort en massa saker. Man har sorterat bort trons lydnad till exempel. Alltså du har ju väldigt lite kanske av omvändelseförkunnelse också i och för sig, va? Ett evigt evangelium enligt Uppenbarelseboken, ja men det talar ju om domen också, va? Den ingår så att säga. Så att man kan säga att som jag ser det så är mycket av det här evangelikala teologin, det är liksom en förkortad kristendom, va? Man har förkortat, man har liksom valt ut de här sakerna, kan vi säga, eller som någon andlig ledare nu säger att nej men vi ska inte prata om HBTQ, va? Det ska inte vi lägga oss i liksom, utan vi ska prata om Kristus. Vi ska prata evangeliet. Men det går inte att dela på det på det sättet, inte om du vill vara kristen. För att i det kristna budskapet har vi hela skriften faktiskt. 66 böcker. Vi har all den här undervisningen. Och lärande dem att hålla allt vad jag har befallt er. Det var ju det som Jesus gjorde. Han gick ju 3 år med de här lärjungarna. Och undervisade dem om allt mellan himmel och jord. Och verkligen såg till att etsa in sanningen i dem. Och ändå så avföll de. Men genom den heliga ande så kom de tillbaka. Så här har vi, jag tror alltså att vi har en, det är inte bara en bibelsynsfråga det här. Utan det här är egentligen kanske frikyrklighetens största problem. Att man inte tar in hela uppenbarelsen. Att man inte tar in hela undervisningen. Utan att
Om någon då yttrar sig om synd till exempel, som har varit aktuellt nu, ja men då så liksom, ja men då är man inte riktigt på rätt spår, va? Mm. Jag gissar, Anders, att många kan kanske känna lite så här att, ja men, att vi naggar lite kanten eller att vi klipper lite på oväsentliga ställen. Det kan väl inte vara så känsligt i Bibeln, utan bara vi har kvar kärnan då. Och så kanske man tänker att, ja men, det kan väl inte ha varit så att Noa eller Adam, att de blev 900 år gamla, eller att Jakob står väl att han blev 160 år gammal. Abraham blev 120 år gammal. Och det är klart, där blir det ju en, måste ju bli en fråga någonstans liksom att ja, det är väldigt lätt att man börjar nagga någonstans, man börjar klippa lite grann någonstans och sen bara det fortsätter, det blir mer och mer. Sen det är klart så behövs det ju ta seriöst alla sådana här texter och så, men nej, men alltså jag tänker väl att visst, det finns saker och ting att diskutera vad det gäller, vad är ett år och så vidare, och alltså det finns verkligen saker man kan diskutera där som har att göra med språken bakom och så där vidare. Visst gör det. Men det är på något sätt själva attityden. Att det var som någon sa så här, ställde frågan. Säg att du kör långtradare nere i ett hamnområde. Hur nära kan du tänka dig att backa till kajkanten? Ska du liksom, ja, vad är det då liksom, är det 5 meter eller 10 meter? Nej, men rätt svar är ju så långt som möjligt. Jag kan säga så här, jag är hellre lite för långt bort från kajkanten. Alltså jag vill inte släppa in den här otron, de här onödiga tvivlen. Tvivel är ju också något som är väldigt missförstått. Man säger att ja, men vi tvivlar alla och det är fint att tvivla. Låt oss tvivla tillsammans. Nej, det är inte alls nytestamentligt. Tvivel är ju att hålla sig med Guds sanning och en motsatt sanning. Det är tro och otro i samma paket. Och det är främmande för nytestamentlig kristendom. Så vi uppmuntrar till att tro på Guds ord, att läsa Bibeln och att ansöka till SDH för att läsa lite spännande kurser till hösten. Eller hur, Anders? Absolut. Jag tror vi har vidrört alla saker här nu som vi har skrivit ner i förväg här. Så om du inte vill säga något mer, Anders, så är vi nöjda. Men du kanske vill tillägga något i slutet? Nej, men jag vill säga så här att Kristus blir förkunnad, hela Jesus. Allt som han står för, både den här undervisningen som leder till att någon döps, men också den undervisningen som leder till att man blir en lärjunge. Allt detta är nödvändigt och det är detta som måste upprättas. Så jag tycker det var ett bra samtal, Josef. Tack så mycket. Tack ni som lyssnar och tittar, och tack Anders. Så får ni jättegärna skicka in frågor och kommentarer till oss, och så på återseende. Vem ska predika och undervisa i Sveriges församlingar framöver? Kommer det finnas bibeltrogna ledare för svensk kristenhet? SDH vill vara med och utrusta framtidens apostlar, profeter, evangelister, herdar och lärare. Om du upplever dig kallad till tjänst, så gå in och sök någon av våra utbildningar på teol.se. Men jag vill också vara med och uppmuntra dig till att stå med oss i bön och vara med och ge till SDH. Vi vill vara med och bygga långsiktigt. Vi behöver dina förböner. Var gärna med och bli en gåvogivare, en månadsgivare. Det ger stabilitet. Så kika på länkarna här nedan i beskrivningen. Och stort tack för era böner och för era gåvor.